Efter att ha levt med Anna-Karenina väldigt länge så har jag märkt att hon är ganska dyr i drift. Hon är fruktansvärt hungrig. Hon är som den där mannen i den här Monty Python-sketchen. Jag vet inte om ni känner till den. Det är en stor man som sitter på en restaurang och äter och äter och äter. Och han blir bara större och större tills han ser ut som en stor val. Och det ser ut som att han kommer att spricka när som helst. Och när man tror att han kommer att spricka, så kommer kyparen fram med en liten tunn chokladkaka. Och han äter den här chokladkakan. Och så spricker han. Så att hela restaurangen är tapetserad med bitar av den här mannen. I alla fall, Anna-Karenina, hon är ungefär likadan. Med den väsentliga skillnaden att hon blir aldrig större. Hon är ganska liten. Men hon äter och hon äter och hon äter. Och hon tar den där lilla mintchokladkakan. Hon tar kanske 10 till. Och sen ser hon lika hungrig ändå. Och grejen är att hon har ju aldrig egna pengar. Så det är alltid jag som måste betala för hennes mat. Och det står mig ganska dyrt. I am no stranger to the blues. It is a way of life. It is a way to deal with truth and all that's on my mind. So easy to be low and to put myself down. I don't want to be the failure, so instead I'll be the clown. But you are disarming.